Har du någonsin påverkats av publiken i ditt beslutsfattande? Ja eller nej med Jonas Eriksson. Nu kör vi. Okej. Ditt drömyrke är det att vara domare. Ja. Är Messi tidernas bästa spelare? Ja. Att döma en åttondelsfinal i VM, är det ditt mest minnesvärda ögonblick i din domarkarriär? Nej. Har du någonsin ångrat något beslut du har fattat på planen? Ja. Tycker du att domarna får en rättvis lön jämfört med spelarna? Nej. Har du någonsin blivit förolämpad på planen? Ja. Är Pierluigi Collina den bästa domaren genom tiderna? Ja. Stéphanie Frappart, hon är ju den första kvinnliga domaren att döma en major mansmatch, kan man säga, männmatch. Har hon revolutionerat fotbollen, alltså yrket då, med sig? Ja. Har du någonsin påverkats av publiken i ditt beslutfattande? Ja. Har du någonsin blivit kritiserad av en spelare efter en match? Ja. Pellegrini då, tränaren, är han den som kritiserade dig hårdast? Nej.